Karlsson, till exempel Morrison, Ida Johansson och Malin Nyman. Den goda starten, det är Felicia Emanuelsson, fast även på innerkanten så är hon bra med Linn Karlsson. Det är Karlsson som går upp i ledningen för Emanuelsson, Emanuelsson på den andra. Linn Karlsson alltså från den på sin träsken, 9 poäng inkörda. Felicia Emanuelsson från Orust, det blir på klubb, hade 7 poäng innan detta hitet här. På tredje plats har vi väl Johansson ifrån Älvbyten, 5 poäng. Platsen. Ja, det är inte riktigt vana att se. Caroline Hansing från Sotenäs motorklubb har ju 12 poäng med sig. Malin Nyman har kört den med 3 poäng. Men Holmstig missade starten, krokade ihop lite med Malin Nyman där och halkar efter. Behöver verkligen ha en attack på Lagholm. Lagholm ställer sig på tvären, halkar undan. Holmstig tar sig förbi upp på en tredje plats då. Karlsson som vid fastning i andra varvet är i ledningen för Emanuelsson. Holmstig då som är på plats. Lagholm eller Johansson på en fjärde och Nyman på en femte. Också ställningen i mål. Holmstig klarar av att hålla sin tredje plats precis före Ida Johansson. Stegen går till